Jo, men det var väldigt bra spel. Det kändes som att redan innan matchen var det en ganska tydlig gameplan från båda lagen. Där det var väldigt tydligt att de ville pressa mycket i serve och vi försökte gå högt i blocket. Och ja, var så. Det blev ett jämnt första set. Ja, vi började lite tufft med en 5-2 där vi hade... Mm. Jag vet inte, jag kommer inte ens ihåg vad vi gjorde som var dåligt. Nej, inte jag heller. Det var ett dåligt mottag antagligen, slog i block säkert och kanske shotade ut. Känns väl som oss, och när vi lyfte oss, tog bort det så flöt det på bra. Transition är alltid bra, så håller vi en bra sidad så funkar det alltid bra. Och det kändes redan vid tekniska termaten som att nu hade ni nästan finalplatsen klar. Ja, man ska ju inte jinxa någonting och man vill inte tänka för långt fram, men jo, det kändes som att vi hade väldigt bra energi och bra flow, som att det var, nej men nu är vi igång, och att vi kunde sätta upp en nivå till. Där även i de här konstiga lägena i transition, när det var 3-4 meter från nät, så kunde man fortfarande hitta linjerna. Och det självförtroendet var, ja, det tyckte jag ändå glöd igenom. Och nu är ni i final, ni har inte direkt gödslat med finalplatser i år. Nej, vi tog ut alla förra året, så det är skönt att vara tillbaka. Ja, det är skönt. Det har inte gått av sig själv i år, så det är jävligt skönt att vara äntligen tillbaka. Ja, verkligen. Nu har ni chansen att scouta den andra semifinalen. Vilka vill ni helst möta? Polsa och Tegen har vi ju revansch. Jag är ganska revanschsugen mot dem, men vi har inte mött Viktor och Ramén ihop någon gång, så det har också varit kul. Det är två roliga matcher, vem man än får av dem. Så. Vad säger vi? Tolsetegen, ja, man vill ha revanschen, så är det. Ja. Det har varit skönt att avsluta vår svenska säsong mot SM-vinnarna. Ja, absolut. Det har varit skönt.